jämföra med Martin. Vad säger du efter första anblick? Ja, det är helt okej. Jag tycker vi har skapat en hel del chanser. Stabskott, missat straff. De har i och för sig också missat en straff, men tycker vi att det är rätt så jämnt. Var du mest nöjd med försvaret eller framåt? Ja, jag tycker vi... Jag säga försvarsspelet då, man tycker vi släpper lite onödigt i början ändå det, men annars okej. Okay. Vi skapar, men det blir mycket på egna individuella bra saker som vi skapar i offensiva på. Det är inte varit så mycket spel här nu. Det ser lite ensamt ut när de åker upp det där. Ser lite ensamt ut. Vågar man inte trycka på ordentligt? Eller? Nej, jag tror vi saknar Remma en hel del i våran spelstart. Det blir ju en annan trygghet. Och isen har ju varit lite dålig och då är det svårt att spela bandy också så som man vill. Då blir det lite osäkert bollbehandlingen hela tiden. Vill ni fortfarande hålla igen lite bakåt att ni kan kontra lite ja, på Ja, vi ska bara ta vara på en chans nu och hålla tätt. Det ser onekligen bra ut. Ja. Gött Martin.